Oj, jag hade zoomat in jättemycket, men tja! Hej! Idag är det Evelinas vlogg. Ja. Ja, för du ska dra med mig till IKEA. Men alltså, du behövde inte följa med. Nej, men jag vill filma dig. Jag behöver visst. För, wow! För du är liksom my baby! Alltså, det ser faktiskt rätt kul ut när man kollar in i din kamera och du zoomar så lite. Bara så, wow! Fy fan, vad fult det var. Jag måste ju visa din, din sån här. Kolla, hon har experimenterat. Det är till skolan, jag håller ju på och pluggar. Detta är vitlöksklyftor. Och där har vi vatten. Toalettrengöring. Toalettrengöring, toalettrengöring, blomstergödning, blomstergödning, blomstergödning. Så som ni kan se så fungerar vatten bäst. Och tomatväxtmedel dåligt. Eller hur? Det funkar extremt dåligt. Ja. Det är massa slem. Massa slem? Massa slem, det är massa slem. Nej, så för vi ska gå ner till bilen nu och välkommen tillbaka till kanalen. Så idag så... Where have you been? Nej, jag vet inte. Så vi ska gå ner till bilen nu, hennes bil, för att jag vill inte köra. Och jag har bara slått det i min bil. Jag ja. Jag har bara slått det. Ja, ja. Så det är i alla fall det, och sen ska vi in till, du ska in till Väla. På Väla heter det. Ja, jag förmodar det i alla fall. Vad sa du? Jag förmodar det. Förmodar det? Okej. Okay. Ja, men ska vi dra då? Ja. Okej. Okay. Det är rött. Åh, vilken rosa cykel. Jag tror hon backar ju. Ja, för det blev rött och jag kan inte stå mitt i övergångsstället. Jag tror du ska köra fram. Jag blev helt mindfuck. Det var inte alls nice. Får jag gå tillbaka till min rosa häst? Ja. Jaha! What the fuck? Jag tror hon gillar rosa. Och blått. Och svart. Och blont. Åh, oh, kolla en hund. Nice. Nej, men netto hund. Hallå, eller? Jag ser inte. Jaha, oh my god. På tal om Väla och allting. Vad ska du ha? Okej. Okay. Vad ska du ha på Väla? IKEA menar jag såklart. Ja, men IKEA är ju... Ja, men man börjar på IKEA. Jag ska ha en byrå. För att jag är trött på att inte kunna ha mina kläder någonstans. Och på Väla? Någonting så att jag kan göra en inbakad fläta för att jag för efterbliv kan göra den själv. Okej. Okay. Good! Det gick snabbt. Nej, men det är fan svårt att göra det själv. Jag bara. Mm. Så då tänker jag att det finns hjälpmedel för det. Och om det kan underlätta så att jag kan få en fin fläta så why not? Ja, men det är nice. Det är nice. Ja. Malmö, here we go! Då tar vi ett snabbt montage. Can't keep me down, lost my thoughts, feel like I could drown. No, no, can't have it now, buried so deep, I'm below the ground. I go- Du har inga bra låtar. Men det är ju så rekommenderat. Det är helt sjukt. Men det är rekommenderat. Ja, dåligt. Har du hittat vad du ska ha? Är det den? Fast en vit. Fast en vit. Så vi åkte en timme för att du skulle ha en grej. Ser du ut att ha något annat? Hittar vi säkert någonting? Oj, oj, oj. Ser du ut att visa den finessen? Det här är tufft. Herregud. Right here the sound, all on my own, I can feel it now. Unknown, so my heart pounds, cause I don't understand what happens now. Oh no, I'd bless in peace, leave behind a lesser me. Working hard to better me, looking back I'll never be. Let's go, recklessly. Jag behöver en kudde med lite mer fluff, den här är ju platt. Ja. Oh. Den är fluffigare men inte tillräckligt fluffig. Du behöver en som är fluff. Ja, fluff. Bör den här fluff? Ja, fluff. Vet du vilka det är? Nej. Åh, oh, herregud, så liten. Ja. Jo, det är dom. Det är dom med afro. Ja, precis. Ja. Och då vet du. Ja. Gitt. Yes. Oj, oj, oj. Nu ska hon skaffa sina grejer. Hur långt ska du? Gud.
Jaha. De kanske är slut. 26. Oj, oj, men jag låter dig googla, sen ser vi om du har hittat den. Ja. Have you found it? Yes. Klarar du av att lyfta den här, vill jag se. Nej, men jag väntar ju tills du är klar. Du får rabatt på den. Den är sönder. Jaha. Nej, det blir ingen byrå för dig inte. Men jag vill inte ha den här, för den är helt paj. Håll den. Nej, men vi tar den här. Du vill ju inte ha den. Nej, men vi byter så. Jaha. The struggle is real. Fattar du nu varför jag inte kan åka hit? Ah, det är nästan jobbigt att kolla på, boy. Alltså, problemet är att den här väger bara 6 kilo mindre än vad jag gör. Jag hade inte klarat att ta in den här bilen själv. Ja, men jag ska ju släppa ner den. Ja, men säg det då. Min kamera är för tung. Men du fixar det utan problem. Klappa såklart, inte minsta detalj. Jag hade aldrig fått in i bilen. Nej, det hade du inte fått. Jag hade typ fått fråga någon. Hej, ursäkta, jag får svar till att hjälpa mig. Ja. Oj, jag får glömma den här. Ja, men det hade vi sett på den här sen. Ja, jo. Exakt var du tappar botten. Ja, men det hade varit väldigt långt att åka. Ja, ni får ju lämna en like, för hon klarar det typ själv. Nu är vi på Vella. Vi springer just nu förbi alla butiker, för allting var precis jämte. Så det här går skett snabbt. Are you finding what you want? Nej. Du har varit inne i alla butiker nu och du har tittat någonting. Nej, inte det jag köper. Så hon letar efter någonting hon kan göra fläta med. Mm. Jaha, nej. Det är eko. Ja, det är eko. Så du fastnade också, Marken? Nej, men det var inte allt. Jaha. Du fick i alla fall en utav 4 grejer. Jag antar du skulle ha 4 grejer, det var därför vi gick in i glitter och kicks och lyko. Nej, lyko och glitter skulle ha haft samma. Jaha, okej. Okay. Ja, men du fick i alla fall en grej utav det andra. Ja, en utav 3. Ja, en av 3. Det var allting för den här lilla korta videon. Och följa med Evelina. När hon kör sitt gympass på IKEA. Det är inte ofta folk gör det. Ja, jävlar vad han körde. Ja, jävlar, jag följer dig. Jag har dig på plåten. Jaha, har det på plåten, det är ett nytt uttryck. I alla fall, det var allting. Jag hoppas ni har skit på fredag, lördag nu, vilken dag det är. Så ses vi när vi ses helt enkelt. Peace out! Can't keep me down, lost my thoughts, feel like I could drown. No, no, can't have it now, buried so deep, I'm below the ground.